Jag heter Haraldsson och jag är en vuxen. Jag har ett typiskt vuxenjobb som är krångligt att förklara. Logistikmjukvaruutveckling eller gränsvärdeskonsulting eller så. Det är ett sånt jobb där man sitter på ett kontor. Idag är det en dag när jag verkligen inte vill gå till jobbet. Och jag åkte glatt vidare med 107-ans buss till jobbet och tänkte att ibland måste man få ge bort något också.